Komma till där jag känner mig lite hemma då, i Jönköping. Och vi har två stycken anläggningar i Jönköping och har totalt 60 000 kvadratmeter är de tomterna på ihop. Vi har pappersanläggningen här och skrotanläggningen där. Det upptagningsområdet som vi jobbar i ifrån Jönköping, det är, de flesta här är ju härifrån, så man kan säga från Tranås, Vimmerby, Hultsfred, Sävsjö, Vaggeryd, Skillingaryd, Habo, Mullsjö och så Jönköping då. Det är mitt upptagningsområde, det är där vi samlar in 90 000 ton avfall då. Och de här 90 000 tonen kommer totalt ifrån 3 och 500 kunder då, som vi har. Som vi hämtar någon typ av avfall hos. Det är allt ifrån tung tillverkande industri, fastighetsägare, handel, kontor, privatpersoner. Det spelar egentligen ingen roll. Överallt där det uppstår avfall är vi intresserade av att hjälpa till. De materialslagen som vi hanterar, jag har redan varit inne lite på, det är då papper, olika typer av plaster, farligt avfall, övrigt verksamhetsavfall, järn och metall. I princip kan man säga att vi är intresserade av att ta hand om allt utan radioaktivt avfall. Det har vi lite problem med. Är ni inte ensamma om? Nej. Det är det enda egentligen som vi aktar oss för och som då blir vi inte glada. Allting bygger egentligen på att vi försöker se varje företag som ett unikt företag. Vi försöker alltså ta oss in i företagens produktion och hitta lösningar så att liksom vi blir en del av produktionen istället för att vi blir någon ändestation på någon baksida. Alltså vi försöker bygga upp lösningar som passar respektive företag. Och det kan vara allt ifrån att vi ställer ut ett kärl, en soptunna på ett företag till att vi bygger en avfallsstation på något företag. Vi kanske bemannar till och med företaget med vår personal. Om det är stora verksamheter då, som till exempel Volvo eller Husqvarna AB. Så egentligen vi försöker väl lyhörda och göra det som passar företagen. Hela tiden ligga i framkant och utveckla företagens hantering av avfall. Nu tänkte jag också berätta lite för de här materialslagen som vi hanterar, vad vi gör med dem och vad som händer med dem efter vi har tagit hand om dem. Och alla siffror ni ser här nu, till exempel 30 000 ton då, det är hur mycket papper vi samlar in i Jönköping, vad vi drar igenom vår anläggning på ett år. Och papper för er är säkert, jag kan tänka mig att ni ser en kartong framför er, ni ser ett sånt här skrivpapper. När jag pratar om papper så pratar jag 10 olika kvaliteter. Välpapp till exempel, kartonger. För mig är det 4 olika kvaliteter som vi levererar till olika pappersbruk som gör helt olika saker. De stora flödena av välpapp ifrån Jönköping går inom Sverige och Europa och främst till linerbruk. Om ni tänker en välskiva framför er så består den av ett ytskikt, ett vågigt skikt och ett underskikt. Ett linerbruk tillverkar ytskikten och då behöver man få en viss konsistens för att kartongen ska hålla. Tidningar som ni slänger hemma till exempel och ni slänger det på sortergårdar och återvinningsstationer. Det sorterar vi också. Vi levererar ut det i 3 olika kvaliteter. Det är manuell sortering. Det går till pappersbruk som sen då löser upp pappersmassan, tar den, trycksvettan och tillverkar nytt tidningspapper av det.